God morgon, mysisar. God morgon och välkomna till dagens video. Det är tisdag, klockan är 9 på morgonen tror jag. Och jag vaknade upp på Värmdö idag och jag har tagit mig upp, klätt på mig träningskläder och ska åka och starta denna dag med ett litet kort träningspass. Så häng med. Och jag känner lite pirr i kroppen för solen skiner och solen ska skina hela veckan. Och det är inte bara att den skiner utan det ska vara typ varmt också. Alltså jag har längtat. Så att ja, det här känns jävla fett. Så att då springer vi av lite endorfiner och sen startar vi då. The weather. Jag har i alla fall precis tränat klart. Känner mig så stolt för att jag har inte haft träningsmotivation alls. Har typ fortfarande inte det, så jag är bara stolt att jag var där en timme. Jag tog med mig en liten kaffe från Sats också. Åh, för jag inte dricker kaffe idag, inte ätit frukost eller någonting och jag börjar fan bli hungrig. Men innan vi går tillbaka eller åker hem så funderar jag på, jag behöver köpa ett stativ. För att sist fanns det inte på Kjell & Company. Kjell & Company i stan. Jag funderar på om jag ska kolla, är butiker öppna? Ja, men det då. Men jag åker nog till Mölnvik och kollar om det finns stativ. Och sen åker vi hem och frigör oss någonting. Klockan är 10:30. Stativen ni har till kamera? Ja, alltså det som är här nere. Alltså, det är så irriterad. De har typ inga bra stativ. De är för små eller så är de för stora och klumpiga. Den jag hade var perfekt. Men jag tror den jag vill ha finns på Mediamarkt. Så jag får kolla det en annan dag. Bummer. Men nu åker vi hem. Så, nu är jag hemma och jag kom på att jag måste bara fixa lite jobb snabbt. Sen är det fan soligt där. Ja, jag måste jobba. Oh my god, honey, the sun is shining. Jag har liksom fått en liten plats här till mig på Alexanders balkong. Och jag ska käka lunch nu tänker jag och bara sitta i solen och njuta ett tag. Sen blir det dusch och sen måste jag ta mig till stan, hem till mig. Men det här måste njutas. Så käka lite lunch och solpaus. Så hörni, jag har alltså njutit så mycket på den här balkongen. Alltså jag solade topless som ni såg. Och bara, oh my god. Så jag satt där, solade lite, mejlade lite. You know. Men nu i alla fall tagit en dusch. Så jävla skönt. Klätt på mig dagens outfit. Vilket är en långklänning från Nelly. Finjacka från Niken. Och nu ska jag åka till stan. För jag ska spendera kvällen där. Och jag har fucking städa med min förening, eller sen bostadsrättsförening idag.
Nej, inte jättetaggad. Men i alla fall, vi går ner till bussen och åker in. Alltså jag är så pirrig, inte bara för att det är så fint väder och jag bara känner att alltså sommarpirret, alltså det fjärilar i magen. Inte bara den grejen, för den är stor. Men jag har fått lite meddelanden idag om lite roliga saker och jag bara känner att fuck vad livet är bra. Fy fan vad kul. Så, alltså jag är så lycklig. Okej, men då åker vi. Klipp till att jag är i stan. Glömde filma vägen in, men jag bara satt på en buss och lyssnade på musik och hade feeling. Solen är ju verkligen, ser ni? Underbart. Men jag blev fett hungrig, så när jag kom hem slängde jag upp en smoothie snabbt. Lite stressa. Jag måste få lite jobb gjort, så jag ska bara äta och jobba lite. Och sen får vi se. Jag har så mycket att stå i just nu, känns det som. Well, this is pretty good banana. Så hörni, nu har jag jobbat klart och jag bara byter om lite varmare för att jag tror jag kommer frysa i klänning. För jag ska springa bort till Rösslandsgatan och träffa min syster. Och vi ska bara hänga lite innan jag ska städa. Vi ville bara passa på att hänga ute i solen, umgås och ta en glas vin typ och mysa och ha good times. Så vi drar iväg på det. Jag ska ha en keps också. Men det här är verkligen en vibe. I don't know. I don't wanna be loved by you, be loved by you. I don't need to be hurt or rescued, not by you. Kolla vad kul då. Klipp till att jag sprang hem på städa. Så vi står städa nu. Yay! Ja, ska vi och städa med nu? Ja. God morgon mina tutsuduvor. Från sängen. Jag är ganska så nyvaken, eller sådär. Jag har faktiskt varit vaken ett tag och redigerat och mys lite och beställt frukost hem, för jag är lat och hungrig. Men jag hade faktiskt ingen frukost hemma, så det blev Joni Juice, för det är så fucking gott deras mackor. Så jag tänkte faktiskt bara, för det här blir en kort liten halli hallå vlogg. Så jag tänkte bara köra en liten typ breakfast mukbang här med er och avsluta på ett lite mysigt sätt. Jag har sett solen strålar idag. Jag har mycket fix idag här hemma, men jag ska försöka få någon soltimme här bak också. Alltså dröm! Ser ni typ att jag har blivit fett fucking brun också för att jag har solat? Alltså de här mackorna skojar inte om. Det är onsdag idag. Och jag vet inte om jag får berätta det här, jag tror det. Men jag har blivit bokad på mitt första gig, eller om man säger. Alltså det är så jävla sjukt. Jag ska liksom sjunga på ett event och liksom boka och ska få pengar. Alltså jag är en artist. Alltså fy fan vad sjukt. Vad gott det här var. Idag har också fjärde avsnittet av Våra skilda världar släppts. Det är Fyllepodden. Alltså jag skäms nästan, för vi blir ju verkligen fulla. Och det är noll filter. Vi kör svara eller svälj frågor. Och ja, men det är riktigt rolig. Berätta om din första sexupplevelse. Men oj. Under nästa omgång måste du prata bara engelska. I spegeln, vad är det du tänder på dig själv? Varsågod. Drink, I want the drink. No. I want the drink. Tell me. Seriously, it's nothing. No, I drink. Så in och lyssna. Länka till podden. Och just det. Jag och Fabian i helgen spelade in och gjorde klart den akustiska versionen av Moment 22. Och oh my god, jag tror verkligen att den kommer ge så mycket känsla. Alltså den är verkligen, alltså man kan få, det är lite mer gåshud eller lite mer så här, alltså man blir rörd på ett annat sätt. Och den är jag så taggad på att släppa. Ja, men hörni. Jag tycker att vi alla nu, alla som har dåligt mindset, också haft det förut, förra veckan eller vad fan det var. Alltså vi resetar, vi gör om. Alltså kan vi inte bara, alltså sommaren nu, vi bara försöker må bra. Vi försöker bara vara underbara människor. Alltså vi är så taggade på att vara en härlig människa. I don't know. Men hörni, jag hoppas ni haft en bra dag. Ni har en fortsatt fin vecka. Ni tyckte om den här videon.
Om ni måste gå in och prenumerera och inte gör det. Alltså det känns som att du tappar prenumeranter. Not good. Puss och kram. Hejdå. Yesterday.